Nu befinner vi oss i Albanien i Durres. Vi väntar på förvar. Man är nu bara helt plötsligt. Va? Så, ja. Den här båten kom in just nu bredvid oss. Var kom den ifrån? Nu står vi och väntar på att gå av i Durres i Albanien. På morgonen vid 8:30 tiden. Torskan här. Nu har vi kommit till Albanien. Nu har vi kommit över till stationssidan. Jag ser en liten järnvägsvagn här. Vi ska ta oss upp till Tirana. Ja, det här är Durres järnvägsstation. Med reservhästkraft. Ja, nu travar vi runt och försöker hitta någonstans att växla pengar. Men det är inte så lätt i den här stan inte. Det går inte att lita på någon. Ja, det var inte lätt att hitta något ställe med extra pengar inte. Nu ska jag köpa tågbiljetter och ge sig väg upp till Tirana. Och så här ser det ut på järnvägsstationen här i Durres. Som sagt, jag är på järnvägsstationen i Durres och ska åka till Tirana. Eller ja, vi kommer inte ända fram för de har rivit järnvägsstationen där. Klockan är snart 10 och då kommer våra tåg. Vi är på väg in här förresten. Som ni ser. Jag skulle inte känna sig grej på det. Det här kommer nästa tåg. Det är kanske det som är Tirana-tåget.
kommer det ännu ett lok. Till Tirana. Klockan 10:10 tror jag det går. Här kommer dagens andra passagerare. Då blir vi i alla fall två på tåget. Det går inte för 10 över. Tåget. Ja, vi blir nog inte så många på tåget. Här kommer det tåg till. Eller skjutning. Yeah.
Härifrån tåget till Montenegro går det tåget ifrån. Eller då går det från Dyrres via Dyrres till Montenegro. Tåget är mot Montenegro. Det är spåret mot Montenegro. Här är mot järnväg också. Vi kommer till, vad det nu hette, utanför Alban, utanför Tirana. Nu ska vi ta en buss ner till Tirana centrum. Eftersom järnvägen är bortplockad till Tirana och stationen riven. Kashar heter stationen. Och som sagt, vi kommer inte längre med järnvägen till Kashar. Nu ska vi se om det kommer någon buss och plockar upp oss. Nej, det gick ingen buss där nere från station, så vi får gå upp till stora vägen. Elektriskt snabbtåg, det var framtiden det. Där gör jag. Fast du menar att bussen går här? På andra sidan, emot stan. Den där bussen gick bara hit till Kashar. Det här är utsikten från rummet, inte illa. Stroganoff. Och en lokal öl som heter någonting på en Kagalash. Så att det var? Kagalash. Det är det. Ja, nu har vi tagit oss ut i värmen. Det kan vara 38 grader ute idag i skuggan. Den här boulevarden slutar här idag. Alltså ska den fortsätta. Så här, och där ser vi spårvagnen där borta. Och det ser ut så här idag. Och där borta låg den gamla järnvägsstationen i Tirana. Där borta, driven nu. Och som sagt, det ska bli motorväg plus spårväg. Här står det train station, jag vet inte hur det är för det går inga tåg hit. Jag åker med en buss till Arna, men det står på kinesiska här i bussen.
letar fortfarande efter busstationen. Nu är klockan över 7 och vi letar fortfarande efter bussarna till Schroeder. Vi blir hänvisade överallt. Det är lite kvällsmål. Värmen när man kan titta in på en skönkylad vind. Nu ska vi åka till Montenegro. Men först en rejäl frukost. Ja. Vi är där vi är. I Tirana. Nu ska vi åka buss igen då. Vi ska åka buss till rondellen. Här är våran buss som ska gå till Schroeder. Klockan 11 lämnar vi till Tirana. Den åker här idioten bara. Där, nu har vi kommit hit som sagt. Det är säkert 38 grader ute. Och alla jagar oss på att vi ska åka till Montenegro. Och alla jagar oss och vi ska åka med dem. Nu ska vi hitta en taxi som vi kan åka med till Montenegro. Var är du? Var är du från? California. Oh. Okay, welcome in Montenegro. Oh, thank you. Okay. Yeah, you put, you know, blah, blah, blah. Uh-huh. You know, many